Hallå där! Kul att du kollar in. Wow! Alltså, igår så streamade vi igen och vi testade ett nytt koncept. Så ni kommer få en liten recap ifrån det här och nu. Det var så att vi öppnade packs så fort de kom. Det gjorde vi igår, 23.00. Och resultatet blev helt över förväntan. Vi satte nytt rekord i antal personer på plats på streamen samtidigt. Och det blev väldigt, väldigt bra kort. Innan vi drar igång så vill jag också liksom för det första försäkra er om att det här hockeyprofessorn-projektet och det här konceptet, det fortsätter vi med. Men jag behöver fortfarande ha er hjälp. För det är tillsammans med er som vi växer tillsammans. Det här är inte bara jag som sitter här, utan det här är hela NHL-communityt som behöver gå samman för att göra det här möjligt. Så jag behöver din hjälp. Du som tittar och kollar där, så prenumerera på kanalen, likea videon, sprid ordet till alla så att mer människor får ta del av det här. Och ni som redan är inne i communityn och tjötar på Discord och så vidare och så vidare. Discord, länken finns för övrigt här nere i beskrivningen. Så vill jag bara säga tack så jäkla mycket. Ni betyder så mycket för mig och det är så härligt att hela tiden få ert support. När jag streamar och när jag gör video så kommer det kommentarer, likes och allt där till. Innan vi drar vidare nu, så ska jag bara säga så här också att ni kan ju lita på mig, så är det. Här får ni även väldigt mycket bra nyheter. Jag har redan sagt att det kommer bli en satsning på e-sportlagen i SHL-klubbarna. Det hände. Vart fick ni höra först att Mike Babcock var en gris? Det var här. Sen efteråt så kom Aftonbladet, men ni fick höra det först här. Det är riktigt synd att jag inte la ut min tabell, eller gjorde min tabell och tippning utav SHL inför säsongen. För där hade jag Rögle i toppen. Jag hade kanske haft dem 1-2 eller något sånt där. Och vad händer? Ingen expert har Rögle med där, men jag hade haft det. Så här kan ni få extremt bra nyheter kring hockey också. Men nog om det, hörni. För nu drar vi in i streamen. Men nu ska vi öppna rewardsen då. Så får ni se vad som har ni hänt. Ja just det, vi skulle ju in här. Den får vi trycka. Nu ska vi se då vad jag blev. 283 eller 281. 1262. Som sagt, jag hade ju 7 raka. Så gick jag in och spela. Jag får ett ultimate pack och 1000 points. Ja, jag kan ju claima rewards här också. Från Hurt Rivals. Vi kör allting på en gång då. Vi kör allting på en gång. Vad fan? De kom nu. Vad ska vi välja? Jag kommer ju bara... Ska vi köra untradeable? Ja, de var tydligen... De kom nu. Idag. Vi kör en trade, väl? Mest packs. Ja, vi kör det för den här gången. Jag börjar ju jättebra. Måste jag ha mer än tre packs. Nu har vi rätt mycket att öppna här, hörni. För tradable. Ja, jo, egentligen så skulle jag gjort det. Men skitsamma, vi kör. Vi bara radar upp dem. Vi tar de bästa till sist. Jag spelade, jag hade ju 7 raka. Sen så blev jag så sugen att spela. Torska den. Och... Jamie Benn. Vad nära att det blev bra det. Torska, sen så börjar jag lite dåligt. Vad nära det med. Får vi se. Det blir lite vitt när de där kommer. Då reagerar jag alltid för jag tänker att det är en ikon. Målgester, det är ju... Ja, Jamie Benn i det här packet, det var väl helt okej. Ja, precis. Jag behöver få en bra start. Kurre, jag glömde säga till dig att hålla tummar och tår, och det hoppas jag att alla gör. Nu är vi 12 viewers, det är nytt rekord. Det var ju ett perfekt koncept här. Och en till sån när det blir. Och en till. Ja, de går ju för någon tusen lapp den där, men det är inte mer. Seguin och Brian går inte för något här. En till sån har... En till.
En till. Ekholm. Det är när de är över 80. En till. Det är synd att de inte är värda någonting 80 plus. Ja, det var väl inte så heller så mycket att hänga julgran. Vi sparar det bästa Ultimate Packet till sist. Nu kör vi Jumbo, eller vilka är det? Det är ganska bra rewards ändå det här. De här är ju sämst. Nu kör vi dem först då. Untradeable. Kom igen nu. Tummar och tråd. Och en till. Alltså det är... Nej. Jag behöver få en riktigt bra start nästa gång. Nu är det... Här. Snart börjar vi komma upp på de bra packsen. Jag blir så lurad. Det är mycket spelare jag har nu. Så nu, det är bra, då kan jag ju... En till! Dynamic Duo! Jag har ju redan Perry, så det är perfekt. Det är ju perfekt att få den där. Woo! Det är inte världens bästa kort, men det är ju helt okej. Okay. Jag ska kolla Team of the Week innan vi går in och tar de bästa, men... han har ju face-off sånt ni. Den här är perfekt för mig att ha in i en fjällina. Ja, han är ganska dålig. Men ändå bra. Han är ju användbar. Det är det som jag är rädd för när jag öppnar Untradeable. Jo, men han går in i mitt lag. Det är det som är huvudsaken, och det försvinner en VC här. Team of the Week ska vi kolla lite snabbt då. Vad har vi? Connor McDavid skulle ju vara sjuk att få. Malkin, ja. Det var inte alls bra forward alltså. Defense, Aaron Ekblad, Doughty och Barry är ju dåliga att få. De funkar ju faktiskt. Vad har de för målvakt då? Vasilevski. Han skulle jag gärna tacka ja till. Men dock 86 aggression. Men... Ja, så såg det ut. Nu tar vi de bästa packsen då. De absolut bästa packsen. Vi tar det bästa sist. Där vi har alla är tradable. Ja, Lars, han har gått och lagt sig. En till nästan. Nej. Det är synd, han kan inte sälja. Det var inte heller något att hänga i julgranen. Nu är ni. Vad tror ni, vad hoppas vi på? Tummar och tår. Kurre burre. Jävla mycket packs att öppna då. Två ekorn med en nykvist. Alltså det här. Kolla, desto bättre packen blir, desto sämre spelare får man. Det är så jävla sjukt. Det är riktigt jävla sjukt. Nu har vi de här kvar i och för sig. Det här är ju helt stört. Det måste man ju få någonting bra. Det måste jag få något där värde i alla fall som jag kan slänga iväg. Uff, Ben Bishop. Uff, William Cox. Nej. Nej. Kolla, de bra packsen är så jävla dåliga. Det är så jävla konstigt. Får liksom... Får ju sämst det. Det är ju helt stört. Det är ju helt stört. Vad har vi kvar? Vi har två kvar. De här ska ju vara bra liksom. Nu kommer jag på de tre senaste så ska det vara... Carey Price, men jag kan inte använda det. Så ska det alltså vara... På de tre sista så ska det vara 20... Eller 40... 80 plus. Vi har 1,84 än så länge. Det är den bästa. Och resten är 82 nedåt. 83 också. Det är hett. Wow! Han går också in i laget, det kan vi säga. Prime time! Fast snack! Med SP också! Det är så jävla gött! Fy fan vad gött!
Det har varit en ganska bra pack opening. Det får vi göra om fler gånger. Jävlar. Jävlar vad gött, eller? Jävlar vad gött. Han är väl mycket däremot. Curry in the stream, ja. Fy fan. Nej, fy fan vad gött. Ja, nu har vi ändå fått bra. Men nu kommer ju det absolut bästa packet. Jag är nöjd. Jag är riktigt nöjd. Men kan bli ännu bättre. Kan bli ännu bättre nu. Det här ska ju vara så jävla bra. Alla ska vara över. Patrick Kane, ja, men det, let's go. Kan väl inte vara något. Det är sjukt om det är något högre. Ja, nu är sista kortet då. Vad tror ni? Tror ni det blir något högt? Vad tror ni? Vi gör en sån. Jag kör med näsan då. Är ni med? 3, 2, 1. Nej, vi kör om. 3, 2, 1. Go. Nej. Kevin Fiala. Ja, men det är inte så mycket att säga. Kane går för, vad går han för? 20. Det är ett lila pick igen. Det var ju helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Det börjar gått lite bättre för mig nu. Packa Kane och Getzlaf och Pasternak. Ja, Pasternak, Kane och det är ju min bästa pack opening. Ser ganska bra ut nu. Det är väldigt bra ut. Gott att få en prime. Hur ser det ut med primetime nu? Jag får den bästa primetimen som går att få. Det är ju så. Alltså det är ruggigt sjukt. Jag har aldrig varit med om det. Det är det bästa primetime-kortet du kan få. Vi ska gå in och kolla på mitt. Hur det blir här. My team. Langenbrunner kommer jag ju sälja då. Jag kan ta bort dem som är lån. De kommer jag inte kunna använda. Ja, men det är gött, Curry. Bra att du var med. Det var du som gav mig turen som vanligt. Pasternak tar vi det. Så. Vad är det han då? Är det SP han har? Hur ligger vi till i SP? 15 har vi SP. Det är ju rätt lugnt. Han kan vi ta bort. Han kan vi ta bort utan problem. Fick inte ens en lila. Aj, det är sjukt det. Kör vi in Getzlaf här? Varför inte liksom? In med Getzlaf för fan. Då, han är VC. Men så byter du plats med han det. Då är det lugnt. Vad fick vi mer? Kane behöver vi inte ha. Men vi vad är det han är då? Han är VC, nu behöver vi inte ha VC heller. Du kan väl lägga alla pengar på en bra rightback. Det är det lugnt här. Vi kan ju sälja Marcus Nilsson också för den delen. Eller Gonchar kan vi inte sälja. Det blir ganska hyfsat ändå det här. Just det, han försvinner. Han är BL, så det är också lugnt. Jag har ju alla strategier klara. Vi lägger in dem så länge. Så. Ja, men hörni, det får vara allt för den här streamen. Jag ska fixa till laget lite. Jag kommer lägga ut en video på fredag. Summering av det här och så visar jag laget och så kanske vi öppnar lite mer packs. Vi får se! Eller så kommer min introduktionsvideo då. Vi får se. Men hörni, ni får ha det så jävla gött. Och tack för att ni visar support så här sent på natten. Det har varit jättekul och fantastiskt roligt. Och speciellt när man är lite sjuk så här och få de här sjuka korten. Så ha det jäkligt bra allesammans. Så hörs vi i nästa video eller i streamen. Glöm inte bort att prenumerera heller på kanalen om ni inte har gjort det. Men tack för ikväll. Så hörs vi då. Hej.